Bys hovslagarskola i Skara har Sveriges äldsta hovslagarutbildning med anor ända från 1700-talet. Det unika med vår hovslagarutbildning är att du genom din examen kan ansöka både om en godkänd behörighet för hovslagare hos Jordbruksverket men också ett gesällbrev hos Hantverksrådet. När jag väl hade bestämt mig för att bli hovslagare så pratade jag med erfarna hovslagare i mitt område. Och de föreslog Skara som den bästa skolan. Och då var valet väldigt enkelt. En stor anledning till att jag valde Skara, det var ju också för att vi har möjligheten att göra gesällbrevet som examensprov. Så då kommer vi ut med ett brev i handen när vi är färdiga. Vi gör jättemycket arbete tillsammans med etablerade hovslagare. Så får vi detaljkunskapen och träna på de här mer specifika delarna inne på skolan. Och mängdträningen gör vi ute på praktiken. Jag är ute på LIA som är lärande i arbete. Och det är ju ungefär 60% av vår utbildning som sker här ute i stallarna med en praktikvärd. Och här får vi chansen att träffa mycket hästar och se många hovar. Så man har chans att verkligen mängdträna och få rutinen att sitta. När jag blir färdig då kommer jag starta ett eget företag och sko hästar i min hemtrakt. Och det brukar alltid finnas ett behov av hovslagare oavsett var man bor nästan. Det finns goda möjligheter för jobb efter den här utbildningen.